Ishockey 20 mars 2018 klockan 13.10 Leksand. 3700 sålda biljetter igår. Publiken sviker Leksand i ödesmatchen ikväll. Jag förstår fansen, det är i slutet av månaden, säger tränaren Leif Karlsson. Leksands fans har alltid varit trogna. I hockeyallsvenska finalen mot Timrå var det 5954 som såg matchen i Tegera Arena, och snittet i hela hockeyallsvenskan landade på fina 5140 personer. Men mot Oskarshamn ikväll väljer inte fansen att komma i den omfattning som klubben kanske tänkt sig. 3700 var sålda på måndags eftermiddagen. De kanske säljer lite nu under dagen, men jag förstår fansen, många matcher och det är i slutet av månaden, säger tränaren Leif Karlsson. Kan vara sista matchen. Leksands marknadschef Patrik Skoglund uppdaterar publiksiffran. Just nu är det 4000 sålda och det tickar på. Jag kan inte ge en slutsiffra, säger han. Leksands ishall Tegera Arena tar 7650 åskådare. Matchen ikväll kan vara den sista för säsongen för Leksand. Om man förlorar mot Oskarshamn och det blir samma utgång på torsdag, en eventuell tredje match spelas i Leksand lördag. Det är först till två matcher som gäller och vinnaren får möta i Mora i ett direktkval till SHL i bäst av 7 matcher. Den matchserien startar på måndag. Leksand Oskarshamn spelas klockan 19 ikväll och sänds i C More Hockey 20 mars 2018 klockan 13.10.